Vi slog igenom pansaret. Träff! Genomslag! Träff! God verkan! Vi slog rakt igenom pansaret. De är borta. Bra verkan. Fienden förstörd. Fienden träffad. Träff. God verkan.
Well, that's it. I hope you enjoyed the replay as much as I did. Big shout out to my dear channel members. Thank you a lot for supporting the channel.